lärt känna en väldigt stark musikinstitution i södra Sverige med en stor, väldigt stor och omfattande verksamhet. Och så känner jag stolthet. Att organisationen skulle för mig stå för liksom ett värde där man sprider musik och fördjupar människors liv. Jag tror att alla har någon slags, man känner att man har någon slags gemensamt ansvar för att det här, för att det ska bli bra och för att publiken ska liksom få ta del av riktiga bra grejer. Det finns många fördelar att samarbeta och ha Musik i Syd i ryggen, tycker jag. Det är också en liten möjlighet att få en kvalitetsstämpel. Alltså där tycker jag det har ett högt värde som att det stöttar icke-kommersiell musik. Och där tror jag Musik i Syd absolut är en av de goda krafterna. Det är ju ändå en väldigt intressant region med många olika bra skolor. Vi har närhet till Köpenhamn. Så att det är liksom en smältdegel där det händer mycket. Och att kunna få ut och presentera det mer utomlands tycker jag skulle vara en dröm som jag har. Ja. Vår unga publik är en otrolig drivkraft när vi kommer ut i skolor eller ser offentliga familjeföreställningar. Hur barn, hur deras upplevelser är. Vi täcker ju upp stora delar av södra Sverige. Det är ju fördelen att man faktiskt kan se till att det kommer musik till alla de här platserna. En stor utmaning för en institution som Musik i Syd är ju naturligtvis att eftersom inte vi är inte en given plattform i form av ett kompani, ett hus, en opera, en symfoniorkester, är att ständigt förnya, ständigt liksom visa att vi behövs, ständigt ha vänner som tycker om oss och tycker att vi levererar det man önskar och vill ha. Det är därför vi gör det här arbetet. Well,